Nej, men jag känner det som att ska man ha ett sommarställe, då ska man gilla att fixa och snittra. Nej, men alltså jag är ju världens ohändigaste själv. Jag låg och slappade hela förra sommaren. Jag låg några plattor på uteplatsen, va? That's it, liksom. Jo, det är klart. Hallå, Bogdans pizzeria. Jo, en pizza special, en kebab. 15 minuter. En pizza special. En special. Mm. Vet, Marie, hon längtar till västkusten. Hon är uppvuxen där. Där på Orust. Ah. Bogdans pizzeria. Jo, en pescatore. Vad du sa? Extra ankovis. Jag ska fråga. Soldan, du är kvart och kära. Det är hamas där, hala. Flotta vad? Jag har nu börjat lära finna stångarna, wow. Hon har vänta här. Bef! 15 minuter. Så, ja. Ja, men Kerstins farsa har ju ställe på Österlen där. Ja. Vi var ju där i sommar. Shit, vad bra.